Den här jättekompakta antennen kallar vi GKA04 och det här är en liten antenn för 868 och 915 MHz bandet. Man kanske framförallt ska se den här antennen som en antenn och använda för integration ihop med LoRaWAN, med Sigfox eller andra LPWAN-lösningar. Men det funkar också för andra typer av 868 och 915 MHz-applikationer som till exempel fjärrstyrning och liknande där du behöver en kompakt kretskortsantenn. Den här antennen den är bara 80 mm lång och 10 mm bred och tjockleken är som ett ordinärt kretskort. Den har en liten kort kabel som har då en IPEX-kontakt som är UFL-kompatibel. Den här antennen har upp till 1,73 dB förstärkning och det är en perfekt diskret antenn för integration i olika typer av devices. Om du behöver en integrationsantenn för andra typer av frekvensband skulle jag rekommendera att du tittar på vår antenn GKA03 som även täcker lägre och högre LTE-band till exempel. För mer information om den här GKA04 och andra antenner från oss, titta in på vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Och om du vill komma i kontakt med oss på annat sätt så går det alltid bra att ringa 08 659 4300. Ta hand om dig, tack och hej!